plugg efter plugget online. Det är bråkräkning som gäller. Och att jag tänkte skulle titta på hur man adderar och subtraherar bråk med varandra. Alltså plus och minus med bråk. Och här har vi två stycken uppgifter. Det översta här är en addition. 3/5 plus 17/5. Och det är det första man ska göra så här. Man ska titta på nämnaren och kika om nämnarna är lika. Att det alltså är samma sort innan man börjar på lägga ihop det här. Och tittar man här så har vi femtedelar på båda. Då är det lugnt. Om inte de är lika så måste man göra om dem så att de blir lika. Men här är alltså lugnt. Och då ska vi alltså lägga ihop det här. 3/5 plus 17/5. 3 plus 17 är 20. Och kom ihåg, lägg inte ihop nämnarna här nere, utan det är fortfarande femtedelar det handlar om. Så 3/5 plus 17/5 blir 20/5. Och det här kan man ju då förkorta sen svaret. 20/5 eller 20 delat med 5 som det faktiskt står, det är lika med 4 hela sådär. Sen är det klart. Precis samma regler gäller om man ska subtrahera två bråk med varandra. Alltså ska ta minus. Då gäller det att först kolla på nämnarna, titta om de är lika. Om de inte är lika så måste man göra om dem så att de blir lika. Och kikar vi här så har vi 2/3 minus 2/5. Två olika nämnare. Och då måste man använda det med förkortning eller förlängning som man kikat på tidigare lektioner. Och fixa till så att de här nämnarna blir lika. Och det lättaste sättet att få de här lika är att ta dem, multiplicera dem med varandra. Ta den gånger 5 och den gånger 3. Då kommer nämnarna bli lika. Ibland har man sån tur så att det räcker att göra om en utav dem så att det blir lika som den andra. Men trean går inte om till en femma. 3 × 5 finns ju inte. Och 5 går inte om till en 3. Så att här måste vi om bägge 2 alltså. Alltså vi får 2 nya bråk. En nya nämnare. Men med samma värde såklart. 3 × 5 och 5 × 3. Då kommer de nya bråken att ha nämnaren 15, eller hur? 3 × 5 är 15. 5 × 3 är 15. Då har vi fixat till nämnarna. Nu börjar vi titta på täljarna. Det som står här uppe. Och då måste vi göra exakt samma sak där uppe ju, för att inte förändra värdet på bråket. Så här måste vi ta gånger 5 eftersom vi tog gånger 5 ner i nämnaren. Och där måste vi ta gånger 3 eftersom vi tog gånger 3 ner i nämnaren. Och då blir det 2 × 5, det är 10. 2 × 3 är 6. Nu har jag samma nämnare, nu kan jag köra själva subtraktionen där. 10/15 minus 6/15. 10 minus 6 är 4. Och samma sak här, rör inte nämnarna. Få inte för att ta 15 minus 15, att det blir 0, det är fyskäms. Utan det är fortfarande 15 handlar om. 4/15. Och då kan man titta, kan jag förkorta svaret? Kan jag svara på ett enklare sätt? Och då kikar jag här. 4, det går att dela med 2 bland annat. Det går att dela med 4. 15, det går bara att dela med 5 och 3 va? Så här kommer jag ingen längre. Svaret är alltså 4/15. Tackar.